Ja, en härlig seger va, Patrik Johansson? Mycket skön seger såklart. Riktigt bra prestation i många avseenden. Såklart att det blir en riktigt skön seger. Ja, äntligen fick ni in målet i början där. Men sen tappar ni lite. Vad borde det på? Framförallt, det är väl framförallt i andra halvlek som vi tappar lite grann. Och det är klart att det är man i den situationen, om man verkligen behöver en seger som vi behöver, så är det väl inte utan att man kanske blir lite försiktig. Det blir lite... tar man i vårt pressspel samtidigt så de trycker upp och fyller på med väldigt mycket spelare så att det blir många att hålla reda på. Va? Men de skapar ändå inte så många klara chanser. De nickar ju in ett mål där som jag inte säger, men vi ska vara glada att vi får en frispark då. Det var ingen snäll frispark. Ja, det är inte omöjligt att det är så, men för oss så jämnar sånt där ut så är jag helt övertygad. Absolut. Nu tar vi det positiva. Vad tycker du om det? Matchen totalt. Nej, men jag tycker att vi är väl värda den här segern. Jag tycker att vi försvarar oss väl stora delar av matchen. Vi håller dem ifrån de riktigt farliga områdena. Vi skapar mycket målchanser på dem i första halvlek. Vi får målet också här i andra. Fantastisk upprullning. Båda målen ser ungefär likadana ut. Det vill säga att vi tar lång löpning ner bakom deras ytterbackar. Sen får vi spel snett bakåt och sen gör vi mål. Så att, precis det vi har jobbat på. Så det är otroligt glädjande när man ser det i match. Och nu drar ni loss från de två sämst placerade lagen och tar in på de övriga. För oss är det fortfarande en match vi tagit och vi ska summera det här efter 30 omgångar. Det blir fortfarande en lång höst och viktigast nu att vi fick en seger av en bra prestation här som det i mångt och mycket var.